Hans Asperger föddes i Wien 1906 och fick ge namn åt en diagnos på 80-talet. Men 2013 tog han plötsligt sitt pick och pack och lämnade DSM. Frågan är varför? Och framförallt, vem kom istället? Ja, välkommen till Livet med MPF där vi denna gång ska diskutera vad som egentligen hände med Asperger. Jag heter Erik tonell för er som inte har träffat mig förut och på Livet med MPF där diskuterar vi allt som har med MPF att göra. Prenumerera gärna och om du har frågor om MPF så skriv nedan i kommentarerna. Hasse, som säkerligen inte kallar det så, hade det inte så lätt att nå ut med sin forskning och det var först efter hans död som han blev känd genom Lorna Wing som lanserade en diagnos hon uppkallat efter honom några år tidigare. Asperger motsvarar ungefär hälften av autismspektrat. Så varför försvann Asperger då? Ja, den vanligaste förklaringen är att man tyckte att det egentligen inte handlade om skilda diagnoser inom autismspektrat utan mer om individuella skillnader inom samma diagnos. Så autistiskt syndrom, Aspergers syndrom, desintegrativ störning och atypisk autism slogs i och med femte utgåvan av diagnosmanual DSM samman till Autism Spectrum Disorder, ASD bland annat ser svenska förkortningen AST för autismspektrumtillstånd. Rättssyndrom förresten, om någon undrar, försvann helt ur DSM eftersom den inte längre räknas som psykiatrisk. Så svaret på frågan är att Asperger lever kvar hos dem som före DSM-5 fått diagnosen och att nu för tiden får man istället en AST-diagnos om man tillräckligt uppfyller båda huvudområdena, alltså begränsning social kommunikation och socialt samspel och begränsade repetitiva beteenden, intressen och aktiviteter. Symptomen ska dessutom ha funnits sedan barndomen, begränsa personen socialt eller något annat viktigt område och inte bättre förklaras vid intellektuell funktionsnedsättning. Än så länge finns asperger dessutom kvar vid osklassificering klassificering av diagnoser, ICD-10, liksom ADD som försvann redan 87 ur DSM. Och det är dessutom så krångligt att vi använder diagnoskriterierna från DSM, men diagnoskoderna från ICD. Så i och med ICD-11 kanske att det blir en bättre överensstämmelse, vi får väl hoppas. Hur ser du på det här? att Asperger och de andra autismdiagnoserna slogs ihop. Kommentera gärna nedan, där finns också andra länkar om autism. Nästa fredag kommer en ny video om MPF som vanligt, men till dess så har ett gäng andra att titta på här. Vi ses!